Du vet att originalet i den här filmen är dansk, va? Ja. Vad tror du titeln heter? Håll din käft, man. Speak No Evil är regisserad av James Watkins. I rollerna ser vi bland andra James McAvoy och Mackenzie Davis. En familj blir inbjudna för en weekend hos sina nyfunna vänner. En familj med hemligheter. Ibland så blir man inbjuden till vissa så här filmdagar där man får möjligheten att se flera filmer. Då får man ett schema med en massa olika filmer som man ska välja mellan. Och en av de gångerna vi var på en sån så valde vi bort originalet till den här filmen, Speak No Evil. Den låg lite på vår agenda rätt länge. Att undra när den kommer till streaming, undra om vi kan se den på någon annan biograf. Vi pratade en del om den, men det blev aldrig av. Och originalet kom inte ut för så länge sedan. Det här är typ 2 år sedan. Och jag menar, på den tiden så har Hollywood plockat upp den och gjort en remake på den. Så att den måste ju varit någonting speciellt. Jag ville ju se originalet först egentligen. Men så bestämde vi oss för att vi skulle spela in den här recensionen på den amerikanska remaken. Och jag gjorde faktiskt så den här gången, Sam, att jag såg originalet efter. Jaså? Ja. Intressant. Så nu har jag sett den. Och jag återkommer. Ja, vad spännande. Louise och Ben Dalton med deras barn Agnes är på semester, och på semestern så träffar de en annan familj som även de har ett barn. Och de på något sätt connectar och blir lite av vänner, om man säger så. Så den här andra brittiska familjen bjuder in den här amerikanska familjen till deras hem som ligger då ute på vischan någonstans i England. De var ju lite skeptiska till inbjudan från första början. Så här, de här, vi känner ju knappt de här. Filmen är ju väldigt bra på pinsamheter. Och du vet när man säger det är så här pinsamt om människor inte vill trampa någon på tårna och sådana här saker. Och att man gör kanske grejer som är så här, jag vill nog egentligen inte göra det här. Men man tänker ändå det är det de gör. Men om de då tyckte att den här familjen var lite udda under semestern, så får de ju nu smaka på andra udderier. Vad härligt det är att hitta på ord. Vi har ju slängt med en del begrepp tidigare i kanalen. Det är tisdagstrillen och det är ärtsopps action. Jag tycker den här känns som någon sån typ av film. Den är inte egentligen för stora dukar på det sättet. Nej, inte nödvändigtvis, absolut. Nej, den känns som en mindre streamingfilm. Det jag direkt kan säga när det gäller originalet, som jag inte har sett då som sagt, det är ju att jag ändå blir väldigt imponerad över själva idén. Och det påminner mig än en gång om att våra nordiska grannländer är rätt duktiga på att komma på originella idéer och göra bra film. För jag misstänker att den var rätt bra, annars så får den inte en remake. Christian Tadl, antar jag att det uttalas, som har skrivit originalet. Han var med om det här. Nej, det var han var med om det här. Han fick en inbjudan. Okay. Alltså hela grejen, träffar en udda familj och sen så får han en inbjudan och då backar han ur. Men han hade gått väldigt länge och tänk om han åkte dit. Vad hade hänt då? Och där hittade han sin historia. Undrar om de människorna som bjöd in honom då var så här obehagliga från början. Men jag tror det finns en annan anledning till att den här historien skulle remakas. För att någonstans vid typ 1 timmas sträcket så det är totalt olika filmer. Det är samma karaktärer, men det som händer i den danska, du får men för livet när du tittar på den filmen. Tänk dig en dansk film, den är ju redan där mycket mer jordnära för att den är närmare. Men bara tänk dig filmspråk, skådespelare, hur de ser ut, du vet, allting känns mycket mer på riktigt. Så nu ska jag berätta för dig bara. Fuck me. Alltså jag berättade precis vad som hände i den danska filmen och det har vi klippt bort ur den här recensionen, men fuck me. Jag förstår varför amerikanerna bara, okej, det där kan vi inte göra. Nej. Men vi kan göra så här. Jag satt och kollade på den här filmen med min sambo. Båda vi, efter att vi hade sett filmen, var väldigt nöjda. Alltså vi var supernöjda. För att det är liksom James McAvoy. Snubben är grym. Ja, alltså det är liksom, och det är flera skådespelare i den här filmen som är bra. Ja. Framförallt då Mackenzie Davis som då mamman i det amerikanska paret tycker jag är väldigt, väldigt bra. Henne såg man i så här Terminator för ett tag sedan. Just det. Men jag tycker att den här filmen, den är obehaglig, den är pinsam, den är stressande. Inte nödvändigtvis skrämmande så, men som sagt, det är inte många thrillers nu för tiden man ser som ändå håller en viss nivå av liksom godkänt. Nej. Och den här är fan bra tycker jag. Men vad fick dig att liksom vilja se originalet efter att du hade sett den här? Det är någonting som har amerikaniserats här. Och jag ville få reda på vad. Det är vissa saker som säger, det här är så typiskt Amerika. Det här skulle Danmark aldrig göra. Nej. Men hur fan hade danskarna gjort det? Det är svårt att gå in i och med att jag såg nya versionen först. Och det var liksom så här, same story. Men fortfarande välgjort
snyggt, bra skådisar, allting. Men så här, de här scenerna har jag redan sett. Och sen så kommer då en viss typ av vändning, eller vad jag ska säga, som gör att de skiljer sig totalt åt. Så det här egentligen blir ju en liten recension för 2 filmer och en rekommendation från din sida för antingen eller båda. Så det blir intressant att se, för från min sida så är den här filmen absolut en rekommendation. Jag gillade det här. Jag blir glad över att originalidén kommer från Norden. Att liksom vi kan producera sådana idéer som den här filmen och att en remake gjordes. Så att jag är supernöjd om jag ska vara helt ärlig. Jag tyckte att det var märkligt att de skulle liksom göra en remake på en dansk film som redan var på engelska. För den är ju till stor del redan på engelska. Vad är det som händer i den här filmen som är så viktigt att behöva göra om? Så den filmen är mer för dig som har liksom ett, vad ska man säga, ett filmintresse som är beyond sitta och käka popcorn och ändå se någonting som är välgjort och bra. Jag skulle säga för den mer så här allmänna moviegoen så tycker jag att amerikanska filmen är en rekommendation. Men jag tycker för dig som vill ha mer utmanande film och som stingar till lite hårdare, då är den danska att föredra. Men om du har en jättestor kärlek till Rednecks Lord Cotton Eye Joe så kanske du ska undvika den här filmen. Men om du är nyfiken på vad Sebbe menar med det där så ska ni kolla på den. Men innan ni gör det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.